Tja och välkomna till veckans video. Yes, idag är vi ute och åker en lite speciell bil. Ja, kan man lugnt säga. Ja. Vi är väldigt imponerade för vi har kört den här en stund. Det är nämligen en Audi R8 som ni har sett. Yes, en V10. Jajamän. Den här bilen är ju självklart en sportbil. En supersportbil helt enkelt. Men vi är båda mäktigt imponerade av komforten. Ja, sjukt. Det är ju en supersportbil. Man tänker att den är väldigt stum och lite obekväm att köra en längre väg. Nu åker vi lite landsväg. Mm. Vi är på väg in mot Örebro med bilen. Precis. Vi kör i komfortläget. Jag kör bilen med en hand. Bekvämt, tyst. Vad säger du, Krille? Ja, det är, alltså den för sig som en vanlig Audi, ska man säga. Ja. Eller liksom den är mjuk i fjädringen. Ja. Det går att prata i bilen. Exakt. När vi sitter och kör så här. Vi har inga mikrofoner. Nej. Vi kör med GoPro-kamerorna. Precis. För det funkar riktigt bra. Och den här bilen är ju även utrustad med ett litet speciellt kit. Precis. Där du med fjärrkontroll kan trycka och öppna upp spjällen så avgassystemet får flöda fritt. Ja. Och vi kan ju ta Drive Select här på ratten. Då kör vi Dynamic. Och så trycker vi på, öppnar vi spjällen här då. Och där hörde vi ett litet brum. Och så accelererar vi lite lätt, Krille. Är du med? Ja, men. Får vi se Krilles reaktion? Yes. Det kommer som en hästspark. Ja, det... Men inte så att man inte kan kontrollera den. Nej. Utan det är verkligen stabilt. Du känner hela chassit. Du känner allting. Det är verkligen tvärstumt. Ja. När du kör på, vad heter det? Dynamic-läget. Det blir riktigt stor skillnad. Man känner grym skillnad. Liksom. Man gör ju det. Och nu kommer vi åka ut på motorvägen. Jag tycker det kommer låta ganska mycket. Och vi är lite gubbiga. Ja. Vi är 30 plus här. Så ja. Trycker vi på den här knappen, vart det tystare, och så trycker vi på knappen på styret Drive Select och hamnar i komfort. Ja. Så enkelt. Det är jätteenkelt, alltså jag är verkligen imponerad. Vi har ju kört en hel del sportbilar, åkt med i supersportbilar. Vi har kommande klipp med supersportbilar. Ja. Men allting känns bara så naturligt. Ja, alltså det, och vi satt och åkte, den är inte stor heller. Alltså vad ska man säga, utvändigt. Nej. Size, när man känner av den liksom, när man åker omkring och ska parkera liksom, det är inte så här att den är... Man får inte panik. Nej. Utan man har kontroll, man är inte liksom rädd för att liksom, jag ser inte, utan du ser allting verkligen. Det tycker jag är väldigt bra med den här bilen. Verkligen. Vi hade ju en Lamborghini Aventador på uppfarten häromdagen. Jämför vi de två bilarna. Det är lite skillnad. Jag menar, du ser vart du kör lite bättre. Ja, ja visst. Sen har jag ingenting emot Lambon heller. Men... Definitivt inte. Och den här motorn som du berättade förut sitter ju även i Lambo-bilarna. Det gör den ju. Vi vet det, ja. I Huracan. Huracan, ja, bland annat, ja. Så att det är ju en välbeprövad motor. Det är ju det. Och ja, det är fantastiskt. Den är ju alltså invändigt. Du har ju kolfiber som vi alla älskar. Ja. Matt kolfiber dessutom. Det är ju assexigt. Det är ju exklusivt. Ja, det är det. Minst sagt. Sen har man ju hela liksom displayen i digital format och det är riktigt nice är det. För det var en grej jag reagerade på när vi båda satte oss. Ja, just det. Och jag har ju åkt i den gamla R8. Där finns det ju en stor display som det gör i Gallardon. Ja, ja. Det är samma typ av display. Och så tittade jag ner och tänkte, den här är väl utrustad med kamera? Det är bara ett hål. Det är bara ett hål här som ni ser på sliden som vi visar er nu. Men då är allt i mitten här framför föraren. Ja. Du har backkamera, du har information, mätare, varvräkna, allting. Det är en digital display. Det tycker jag att de har gjort bra. De har gjort det väldigt bra för de har fått ihop det. Liksom, att som förare vill ju inte sitta och balansera. Liksom att sitta och titta överallt och Nej. Hålla på och greja här nere, utan du vill ju sitta och ha fokus mot ratten och rakt fram. Exakt. Och då har du ju allting där.
sen har de en skitsnygg detalj. Reglagen för temperatur, AC, stolsvärme, hela dem. Det är små displayer i reglagen. Jättesnyggt. Det har jag sett på andra Audis också, men jag tycker det här var väldigt stora och tydliga. Väldigt snyggt gjort, faktiskt. Ja, det är snyggt. Och sen att de har den här lite float, lite svävande känslan också. Det gör det jävligt snyggt faktiskt. Jättebra gjort. Krille, vad känner du i ryggen? Bekvämlighet för att vara en supersportbil? Sitter jättebra. Den här är ju utrustad med, det är de vanliga sportstolarna. Jag vet att man kan få dem i skalstolar. Exakt. Men de här tycker jag faktiskt är riktigt bekvämt. Det sitter jättebra. Ja. Utan tvekan. Jag är ju lite kortare som ni nu har insett här. Jag tycker jag ser väldigt bra ändå. Jag sitter inte så där lågt att jag inte ser över ratten. Nu sitter jag inte högt heller, måste jag tillägga. Jag sitter normalt som man ska sitta i en sportbil. Jag sitter riktigt bra. Den här bilen kan jag åka långt med, ja, känner jag. Absolut. Jag menar, man blir lite knäckt när man... Ja, men som man kan bli liksom i ryggen. Man får bryta sig ur stolen sen. Det är någonting. Men å andra sidan, jag skulle inte klaga med komfort eller med sådana stolar heller. Nej, men nej. Då kanske jag inte sitter och åker en längre sträcka. Anton som har den här bilen, Anton har lånat ut den till oss. Stort tack till Anton. Modballers, vi delar en länk och vi delar även en länk till hans Instagram här. Swedish Modballers. Så gå in och kolla, de har... Ja, gå in och kolla vad det är så får ni se. De har ett event, de kör flera bilar tillsammans runt om i landet. Väldigt intressant. Den här bilen har precis kommit tillbaka från ett event som... Glass och ballong tour. Glass och ballong tour. De har varit flera bilar som har kört runt. Men med det sagt så har ju Anton kört jättelångt. Och jag frågar hur kändes det i kroppen? Han sa, men det känns jättebra. Det går ju att åka långt med bilen. Och den här bilen är ju som sagt utrustad med ganska mycket. Och det kommer Krille gå igenom och berätta lite kort när han kör bilen och får säga vad han tycker. Yes. Jag kan säga så här, jag är imponerad. Supersportbil, snygg bil, grym motor, bra effekt, men jättebekväm att köra. Ja. Åker hur långt som helst, den är ju lika bekväm som att köra som min familjebil. Ja. Förutom att den är lite mindre invändigt. Lite mindre på aningen. Jag har ärligt ingenting att klaga på. Du har ju som du själv har sagt, allting är tydligt. Jag har ju haft Audi-bilar tidigare. Påminner mycket om det. Själva, ja men, multimediastyrningen här, radio, knapparna, reglaget. Tydlig växelspak, det gillar jag faktiskt. Ja, även om man kanske inte använder den skitofta förutom parkering och neutral. Men det ska jag har ju paddlat på rattarna för att göra det lätt för att växla. Och jag tycker... Jag är lite så här velig, ibland tycker jag att det är bra att ha paddlarna på ratten och ibland tycker jag det är bra att ha paddlarna på lite, själva rattstången eller navet eller vad man kan kalla det för, rattstången kanske det är. Det är av två anledningar, kör man bana då vill man inte hålla på och fippla och leta vart är det, för har du svängt mycket och inte håller handen där du ska, då kanske du blir lite förvirrad med vart det är plus minus. Precis. Men åker du så här så är det väldigt bra att ha dem så här nära korta slag, så att det är faktiskt någonting jag gillar just med den här bilen. För det här är någonting jag absolut skulle kunna testa på banan. Men mer köra till vardags. Ja, absolut. Varför inte? Så att jag tycker det är väldigt bra gjort av Audi. Ja, den är otroligt. Jag gillar den också. Och tittar man på instrumentpanelen. Den är inte så där jobbigt stor. Den går ner här vid Krille, vid passagerarsidan. Så pass mycket att du ser ännu bättre. Och det är någonting jag tycker att man... Du har ju ganska stor, ganska bra vy ut. Ja. Stor, det känns som det är en stor ruta liksom. Faktiskt. Och, så att du verkligen ser runt om bilen. Det kanske är det som gör att känslan att den inte känns så stor heller. Exakt. Du ser allting. Ja. Du känner dig ett med bilen verkligen. Precis. Och kör man i Dynamic liksom, du blir ännu mer ett med bilen. Så att säga. Fantastisk bil måste jag säga. Jag är grymt imponerad. Jag tycker det här var en av mina faktiskt bucket list bilar som jag vill köra. Det är samma här. Ja. Så det här är kul. Det här är jättekul.
inte. Eller vi har varit ute och åkt en hel del. Det har vi. Både testat det ena och det andra. Ja. Ja, den är ju fantastiskt rolig bil alltså att köra, det måste jag säga. Ja. Och som sagt, det är en V10 Plus. 5,2 liters V10 på 610 hästar. Jag var lite inne på att det var samma motor som det sitter i en Huracan. Precis, exakt. Och samma prestanda som jag tänkt. Den här gör alltså anslagen tid tror jag 0-100 på 3,2 sekunder om jag inte är helt fel. Det är jättesnabbt. Men som sagt, den slukar lite soppa också. Jag tror den är, de har sagt något runt 1,1225 eller något sånt där. Och då pratar vi alltså vanlig stadskörning då. Ja, precis. Precis. Men å andra sidan så är det ju, har de gjort så att du får, kan göra cylinder, det blir cylinderavstängning så att den stänger av 5 cylindrar så att det ska bli mer bränsleeffektivt och sådana saker. Du, vi har ju märkt liksom, nu åker vi in i stan. Ja. Och nu är den här utrustad som vi sa med en liten electric valve control, ja. Så man öppnar upp avgassystemet så det får. Och den går ju tystare än många vanliga personbilar vi har testat. Ja, det är så att, helt otroligt faktiskt. Där du var inne på med att den stänger, där du var inne på att den stänger av 5 cylindrar. Ja. Det märker man nu inne i stan när jag åker här. Precis. Inte fokusera på körningen utan bara sitta med. Ja. Och det som vi sa också, det är när du sätter på, vad heter det? Vad heter läget? Dynamic eller komfort? Nej, komfortläget. Ja. Jag tappar det helt. Man känner verkligen att du kan köra, det kan vara gropigt och sånt, det är inga konstigheter. För den rör sig och beter sig nästan som en vanlig bil liksom. Det gör det. Det är helt otroligt, man känner att den fjädrar tillbaka bra och det är ju en otrolig skillnad mot dynamic-läget som verkligen, den blir tvärstum och rapp i gasen och växlarna blir aggressivare och alltihopa. Ja. Det blir en, ja, det blir riktig, som sagt, det blir en supersportbil, ja. Verkligen. Den blir verkligen rå och det, ja, känner man direkt. Liksom. Ja, det är inte såhär någon fördröjning, ingenting. Nej. Utan det är såhär, du är en rå. Ja, ja, men verkligen. Otroligt roligt. Vad tycker du om gasresponsen, Krille, när man ligger i dynamic och växlingarna? Vad ger du helt, den? Helt fantastiskt, alltså det är sån jäkla respons, alltså, ja. Det är bara klipper på direkt, den, ja, vill bara ha mer och mer och mer. Och vi har ju inte varvat, vi vill inte köra för hårt med bilen, det, vi har inte varvat ur den, exakt. Men man känner hur den har, hur den börjar vakna till liv, då växlar vi, ja, faktiskt. Men vi känner att det finns mycket effekt att ge. Ja, vansinnigt, alltså det är helt sjukt. Det är väl en sjulåda, eller sjuväxlad Stronic-låda tror jag, med, ja, jag tror det var tre lägen eller något sånt där på den, och även ett manuellt läge då. Ja. Så att det blir ju, nej, den är jäkligt rapp i både responsen i gasen och växlingarna och så det är helt otroligt. Jag kände så här, när jag accelererade med bilen ut på motorvägen, jag kände ingen fördröjning i växlingarna. Nej. Det var liksom så här, jag vill gasa nu, ja men nu gasar vi. Ja. Det var liksom ingen så här, okej, nu kommer laddet, för det här är ju som sagt en V10, en sugis, alltså, ja, inte en överladdad V10. En FSI-motor. En FSI-motor, alltså en ren sugmotor. Och det charmiga med sugmotorn är att effekten finns hela registret. Exakt. Ja, och det har vi pratat om förut med, ja, vissa bilar. Och nej, men det känns verkligen också, för det känns liksom, den vill bara ha mer och mer och mer. Ja. Alltså det, ja, den är gjord för att tuktas, den här bilen. Ja, det är den. Alltså. Det kan man kan ju bara tänka mig på en liksom bana. Att, jag tror den är riktigt rolig. Ja. På den faktiskt. Den är ju liksom, det är ju allt i ett. Den är, ja, ju väldigt bekväm, den är otroligt snygg, ja, den är ju väldigt snabb. Sen måste jag säga att visst, man får många blickar när vi har varit ute och kört. Verkligen. Men det accepteras på ett annat sätt eftersom, ja, att det är en Audi. Ja. Tror jag, det är vad jag själv känner. Liksom. Ja. Det är ju inte, många vet inte på avstånd. Är det en, nej, men hade det varit en Lambo eller en R8 så hade du, jag tror du hade fått en Huracan kanske hade fått, jag tror den hade fått lite mer, ja, andra typen av blickar än, ja, om den R8. Den här accepteras mer, ja, den är mer sofistikerad. Nej, men det är som du säger. Mm. Vad tyckte du om att åka över gupp i komfortläget? Vad kände du? Jag dela med dig av din upplevelse. Nej, alltså, åka gupp, alltså vanliga vägbulor och sånt där. Jag tänkte, första tanken jag hade, det här kommer ju, det finns ju. Ja, det var ju nästan Krille, gå ut och kolla, ja, så det inte slår i först. Exakt. Liksom. Men nej, alltså inga som helst konstigheter. Nej. Det är bara
man av ren liksom självrespekt så kör man ju jättesakta över gupp och liksom, det är man ju van vid med låga bilar hur som helst. Ja. Så att nej, då inga konstigheter. Jag måste säga, jag är dock lite förvånad. Jag tänker ju lite mer typ Alcantara och sånt där kanske. Ja. Men det, de har någon, det är väl någon skinn eller något. Jag vet inte det här är nog ett tygmaterial, ja. Eller någon typ av plastmaterial känns det som här. Men det är tyg på instrumentpanelen. Ja. Känner man, eller ser man. Sen är det ju sommar och sådär, men det är liksom lite mer, vad ska man säga, schysst inredning. Men det är en väldigt behaglig känsla i bilen. Ja. Alltså det mattar ner och så. Den är inte så vulgär, utan den är bara bekväm. Ja. Här bak har man lite förvaring mellan stolarna och bra med plats. Man kan få plats med systemkamera i nätet där. Bra med förvaring i dörrarna trots att det är så tajt bil liksom. Ja. Du har dryckeshållare i mitten. Ja. Handskfack finns det. Fast inte ens i MX-5. Det fanns ingenting i den jämfört med den här. Så. Nej, det är väl det att du inte får i barnvagnen, Victor. Jag vet. Men jag tänker så här att... Takbox, takräcke, det har jag ju sett förut. Jon Olsson har ju kört med takbox. Det är inte omöjligt. Allt går ju att lösa. Så ja, så absolut. Sen är det ju... Stereo har ju Bang & Olufsen i den här bilen. Det brukar vi prata om. Och det är, jag säger det, det är bra ljud. Det är riktigt bra ljud. Det poppar på bra faktiskt. Och det är liksom rent ljud i högre nivåer också. Krispigt. Asien, jättenöjda med den. Ja, det är jättenöjda. Speciellt en sån här dag som denna. Det är otroligt varmt. 29,5 står det på panelen. Och jag har sprungit runt och filmat och fotat och grejer. Så det är därför vi är lite glansiga. Lite glansiga på pannan. Rödsprängt. Jag tänkte att vi är ute på motorvägen nu. Vi åker ju under hastighetsbegränsningen. Så då har vi lite marginal. Ja, lite tolerans. Ja, lite tolerans. Då ska vi säga drive select. Och så kör vi ner till dynamic. Och så öppnar jag spjället här. Sen är det liksom, man accepterar den
uppskattar det här verkligen. Och det är ju exakt det här vi vill. Vi vill jättegärna visa er tittare häftiga bilar. Så är det så att ni vill att vi ska köra fler sådana bilar, självklart så är det bara att höra av sig till oss på Instagram, där är vi mest aktiva. Eller mejla oss genom info@grandexperience.se. Det finns också allting i beskrivningen på kanalen. Sen är det ju även så här att vi jättegärna vill att ni prenumererar och trycker på gilla-knappen. Precis. Och den där lilla klockan, så att ni ser när vi laddar upp videos. Precis. För det här gör vi för er skull. Ja. Kom ihåg det. Och kom ihåg också att gå in på Instagram och följ och gilla där. För där kommer det lite behind the scenes när vi är ute och fotar och lite allt möjligt annat som vi gör om dagarna. Vissa dagar är vi ute och skjuter, vissa dagar är vi ute och provar någon motorcykel, någon annan bil. Eller bara gör grejer helt enkelt. Följ vårt liv helt enkelt. Ja. Nej men helt underbar körning idag. Jag kanske vi ska avsluta med, för nu kommer en sån där traktor igen som vi ska köra om här. Så kom ihåg att följa oss. Följ snabbt.